Vilken massa har det vatten som kondenserar ur en kubikmeter luft om temperaturen sjunker från 30 grader till 15 grader Celsius? Och Den relativa luftfuktigheten var 50 procent från början och 100 procent efter temperatursänkningen. Använd diagrammet i boken eller formelsamling. Här använder jag den här äh, boken. Jag tittar i den här grafen som finns då i boken. och så sen försöker jag uppskatta hur mycket vattenånga det kan finnas i en kubikmeter luft. För det står ju det på y-axeln och på x-axeln står temperaturen. Så vid 30 grader Celsius så kan det finnas 30. Finns 30. 50 gram h 2 per meter 3 med kubikmeter. Och vid eh, 15 grader Celsius så kan det maximalt finnas finns eh, vad står det 12,5 gram per kubikmeter. Sådär. Och det här är ju då vid 100 luftfuktighet. luftfuktighet. Och från starten. så start Då hade vi 50 luftfuktighet. Vid temp grader Celsius. Så antalet gram då som kan finnas. Antal gram per meter 3 i luften. Då, är, då tar vi 0,5. Alltså 50 procent. Det är ju 0,5 i decimalform. Multiplicerat med antalet gram som finns. Så var 30. Så det här blir då 15 gram per kubikmeter. Så där. Så vi har alltså i en kubikmeter luft så har vi 15 gram vatten vid temperaturen 30 grader. Sen så sjunker temperaturen. Och så ser vi hur mycket vatten kan det maximalt finnas per kubikmeter då. Och då Ser vi då skillnaden mellan hur mycket vatten som finns per kubikmeter när vi har 30 grader. Och hur mycket som maximalt kan finnas vid 15 grader. Det måste då vara det vatten som har som har, vad heter, nu, kondenserats. Så vid 15 grader Celsius kan det maximalt finnas 12,5 gram per meter 3. Så jag tar då 15 minus 12,5. Lika med 2,5 gram. Så det är de här 2,5 grammen då som har kondenserats. Så svar här. Det har kondenserats 2,5 gram vatten. Så.